Fotbollsmatchen i Tipslördag kommer så småningom härifrån soldränkta Stockholmstadion. Det är mellan Djurgården och Malmö. Två lag som båda tog poäng i den första omgången. Det är den andra allsvenska omgången som sparkas igång så småningom här. Jesper Blomqvist, dagens expert. Tankar inför den här matchen? Ja, väldigt spännande. Det var två lag som tog poäng i första omgången och spelade väldigt bra också. Kommer med ett stort självförtroende och är otroligt laddade och vet att det här är en viktig match för båda lagen. Kan bli bra det här alltså. Riktigt bra blir det. Ja, båda lagen klarade sig utmärkt i premiären, alltså spelmässigt, inte minst resultatmässigt då för Djurgården, vars Mikael Dahlberg, anfallaren, bökade in snabbaste allsvenska målet, och nykomlingen Sebastian Rajalaxo från Jespers Enköping förresten avgjorde mot IFK Norrköping 2-1. Malmö FF dominerade matchen hemma mot IFK Göteborg, fick 1-1. Gabriel räddade poäng i premiären för Malmö FF. Överst på stryktipskupongen är det här mötet idag. Det är mellan Djurgården och Malmö. I övrigt ser stryktipskupongen ut på det här sättet. Aston Villa Bolton, Blackburn Tottenham, Fulham Sunderland, Man City Chelsea, Newcastle Reading, Wigan Birmingham, Plymouth Charlton, Colchester Ipswich, Norwich Burnley, Queen's Park mot Preston, Sheffield United Leicester och så Southampton mot Bristol City. Om vi ändå håller oss kvar i den allsvenska fotbollen, vilka positioner har du tänkt att de här lagen, Djurgården och Malmö, ska hamna på så småningom? Jag tror att båda är definitivt mellan 1-4 och en av dem kan mycket väl hamna högst upp i år. Tidig toppmatch tror vi på, det är perfekta förutsättningar. Och så småningom, Patrik Ekwall, en grym inramning tror vi, va? Ja, absolut. Det talas om ett fullsatt Stockholmsstadion och det innefattar massor med busslaster ifrån Malmö inte minst. Och hela arenan är täckt av den här plasten som folk har gått omkring här på morgonen. Det är flera kilometer runt arenan i olika färger. Ett mäktigt tifo. Planen är grön, kanske lite mjuk men jämn. Och det som skiner i mitt ansikte, det är solen det. Det finns alla tänkbara förutsättningar att se fram emot den här allsvenska fotbollsmatchen. Som alltså börjar klockan 4. Härifrån pratar vi väldigt mycket mer inför matchen från 3:30. Vad har du tänkt dig för typ av match? Jag tror att det blir en väldigt intensiv match. Det är två lag som ganska lika uppställningar men dock annorlunda spelstil, spelsätt. Djurgården lite längre, rakare. Malmö gillar att gå mer via mittfältet. Från 3:30, väldigt mycket mer fotbollssnack alltså. Vi ses. Utanför laget nu också, Djurgårdens mittfältare Akiri Hilakti. Välkommen hit i alla fall. Då. Tack så mycket. Du kan ta dig upp hit för trapporna i alla fall. Ja. Det är klart det, ja. Men såklart det skulle vara bättre att vara där på gräset. Men nu är jag här. Men man måste spela på sina styrkheter. Vi vann när jag var skadad, så det är bättre att vara på den sidan. Bättre att du håller det här ifrån. Alltså, ja. Okay. Laget. Hur långt ifrån spel är du? Jag har tränat upp med laget nu och om det var behov kunde jag ha varit på bänken idag redan. Och så nu är det bara att när kan jag bidra något så det blir ett eller två veckor till. Många säger att jag kanske aldrig, men jag tror att många djurgårdare gärna vill ha det på planen. Vi har räknat efter och tittat till bilder först från fjolåret när det kunde se ut så här. Det var ju en järnkamin, Jesper Blomqvist, som kom in i Djurgårdens lag och Jimmy i Akiri Hilakti. Ja, det var det verkligen. En riktigt tuff spelare, tuff spelstil, och det är en sån spelare man vill ha på i sitt lag som verkligen visar vägen och tar hand om saker och ting. Så då följer de andra efter också. Ingen snäll kille du. Och det var också så att det var en Aki-effekt. Titta här när vi har räknat efter på matcherna som Djurgården spelade utan dig. 1,6 poäng per match. Med dig, Aki, 2,1 poäng per match. Då hade ni vunnit allsvenskan om du var med hela tiden. Tror du på den här Aki-effekten? Det är lite fel av mig att säga, men samtidigt har vi i år hade 3 poäng snitt när jag inte varit där. Okej, okay. Så svensk du har blivit alltså? Ja, jag måste vara. Nej, men det var bra tid för mig i fjol och vi spelade väldigt bra på hösten. Och nu har vi byggt upp laget och jag tycker att vi är ännu starkare. Jag följs väldigt trygg och nöjd med laget som vi har nu. I premiären var det två nykomlingar som fyllde luckan alldeles utmärkt på mitten. Martin Andersson och Sebastian Rajalaxo. Och det där är dina killar, Jesper, från Enköping. Ja, berätta mer om Rajalaxo som blev matchvinnare. Ja, precis. Det var en spelare som förra året gjorde hälften av våra, eller en tredjedel av våra mål förra året. Då är väldigt intressant just på den att han har den kvaliteten att kan göra mål från lite från sin mittfältsposition. Då. Väldigt löpstark, snabb, fysiskt stark.
Men framförallt har han vinnarskallen som man verkligen får märka av både på riktiga matcher men på träningen också. Han hatar verkligen att förlora och det tycker jag är den absolut viktigaste egenskapen. Och han har en bra tränare, eller hur? Alltså, nu i alla fall, sista, han har lärt sig allt nu på sistone. Ja, Raja Laksor som nu kommer till sin andra allsvenska match efter en väldigt annorlunda vecka. Den har varit helt annorlunda mot vad jag någonsin har varit van med. Mycket sånt här, alltså mycket journalister och ringer folk överallt och ska göra saker. Så det har varit både ont och gott, det har varit jobbigt. Vad säger du om att gå ut inför det här vackra vårvädret och förmodligen fullsatt arena och hemmapremiär? Ja, men det blir inte mycket bättre än så. Det är alltid, nu är den värsta pressen, alltså nu är den värsta pressen över efter premiären. Så nu känns det som att nu kommer jag rulla på lite. Så det ska bli inspirerande till tillställningen, absolut. Alltså det väntar. Djurgården avvaktar med nye Marinkovic. Varför? Är han inte tillräckligt bra? Ja, men han har bara tränat några dagar och samtidigt, om någon är inte sönder, inte fixar den, så vi spelade väldigt bra i första kampen, så vi fortsätter med den. Marinkovic har visat på träning varför vi har förvärvat den och han har... Hade han varit tillräckligt bra, han varit i laget naturligtvis, åtminstone på bänken. Ja, det är diskussion om vi kan ta, men samtidigt tycker jag att de spelare som vi har på bänken också bidrog i sista kampen och vi är ganska nöjda med dem och Marinkovic är säkert spelare som vi kan utnyttja väldigt mycket, men det är svårt för honom också att han blir bedömt efter första kampen och inte känner kanske medspelarna så gott och det kanske är svårare för honom att vara på bänken idag. Vi ska få prata mycket mer strax. Vi ska titta till travet först. Vi är strax tillbaka härifrån med mer fotboll. Avspark strax också. TV4s allsvenska äventyr är 50 matcher långt. Det har bara börjat. Idag Djurgården mot Malmö på Stockholms stadion. Stor publik. Kanske rent av nästintill fullsatt. Fin publik som ni ser också. Förbundskaptenen Lars Lagerbäck på plats. Ni är i gott sällskap för att se den här matchen som Djurgården, motsvarande möte i alla fall, vann förra året mot Malmö då Jones Kusiasare blev målskytt och matchvinnare 1-0. En spelare som är en del av Olof Lunds krönika på fotbollskanalen.se. Berätta mer, Olof. Jones Kusiasare och Lance Davis är de två spelare som inte har förlängt kontrakt och som sitter på kontrakt som går ut i år. Och det är frågan, jag vet att det har förekommit diskussioner inne i Djurgården. Hur ska man hantera de här spelarna? Ska man stänga av dem, peta dem för att pressa dem till att förlänga? Exempelvis Lance Davis var aktuell för Premier League. Flyttar han i sommar med bara 6 månader kvar så blir det inte alls samma pengar. Hittills har Djurgården gått på linjen att de ska spela. Man kör på den policy, precis som Malmö gör med Behrang Zafari, som också inte har avstått förhandlingen. Det här kan bli en kritisk fråga för Djurgården, menar du? Ja, det kan. Eller samtidigt, man måste ju välja väg. Hammarby valde väg när man stängde av Jeffrey Aubin och tyckte att skriver du inte kontrakt, då får du stå vid sidan. Det är ju liksom en del klubbar. Djurgården har ju tidigare gjort så med Abbe Barsom och Babi Stefanidis. Din åsikt i det här, Akin, du har kontraktet tag till, men din åsikt generellt sett, principen? Så för mig, jag tycker att laget måste vara så starkt som möjligt och kanske om vi gör det bra i UEFA Cup, vi tjänar de här pengarna. Men jag tycker att det är inte så svår fråga för oss på grund av att vi har ju en stark lag, stark truppen och vi vet också att vi har bakom oss en förening som kan också nyförvärva om vi behövs. Så jag tycker att det kommer inte bli någon stor fråga för oss. Själva. Då borde man ju respektera att spelare ibland vill spela ut sina kontrakt. Jag tycker inte man ska lägga så mycket tryck på spelarna som man gör. Det förekommer både det ena och det andra liksom vid förhandlingsbordet. Det här är de spelare som nu står och strax ska ta del av den fantastiska inramning som är i Stockholms stad. Vänd dig gärna om här, Aki, och titta. Vad säger du? Det är helt otroligt. Det är hemmapremiären och vårt publikum har ju fantastiskt. Svenska fotboll... Fotbollskultur är fantastisk. Jag är överraskad varje dag att jag har varit många länder, men det här är något speciellt. Massa färg, massa folk här ute som väntar på spelarna, Patrik. Du, Aki, från matcherna mot Malmö i fjol, hur var de? Ni tog 4 poäng. Hemma, jag tycker att vi var klart bättre lag och... Vi var fysiskt mycket starkare på dem och visade att vi vann 1-0. Den var mycket jobbigare när vi spelade bortebana och det var 1-1 och då skapade det mycket mer. Men jag sa det innan kampen till Jonathan att jag ska inte i hans bröllop på sommaren om han gör en bra kamp idag.
litet förtäckt hot här. Måste ta till alla tjuvknep. Nu är det entré för de randiga lagen. Det är Djurgården mot Malmö. Vi kommer att sparka igång den andra allsvenska omgången. Det är gott om borta supportrar också. Men naturligtvis, hemmafansen i premiären dominerar på Stockholms stadion. Djurgården tog 4 poäng på Malmö i fjol. Seger här på Stockholms stadion i fjol. Djurgården har med sig 3 från premiären. Malmö 1, men ett gott självförtroende. Olof, du var en av många som var imponerad av Malmö. Jag tyckte de såg väldigt starka ut, och det känns som att den harmoni som man pratat om att Rolle Nilsson infört, att den syntes även på planen, och jag tycker det var imponerande det de gjorde mot regerande svenska mästarna. Känns som att Roland Nilsson har infört en tydligare spelidé. Ja, och han har ju plockat Jeffrey Orbin exempelvis, det är en spelare han vill satsa på. Babin Stefanidi som värvades i somras, han är inte ens med i truppen. Han är väldigt tydlig på vilka spelare. Ola Toivonen har fått den rollen han köptes för. Han är mycket tydligare där på det sättet. Fler förutsättningar, fler tydliga tankar inför avsparken från kommentatorsplats, Robert Perlskog och Jesper Blomqvist. Det är ganska stora förhoppningar på den här matchen. Det är ju 2 spelande lag med många goda tekniska krafter bland annat. Vi tittar på Djurgårdens laguppställning, så här ser den ut. Samma lag som mot Norrköping, och så här ser det ut om vi sätter det på pränt, Jesper Blomqvist. 2 defensiva mittfältare som täcker upp för vår gäst i studion, Aki Riihilahti. Han gör 2-mans jobb. Ja, på sätt och vis känns det så att man har tvingats byta lite grann, använda sig av 2 defensiva mittfältare, ja, för att få koll på det läget där. En intressant spelare i den här matchen är Jones Kusiasari. Han avgjorde mot Malmö på stadion i fjol. Vad har han för kvalitet? Ja, framförallt är det en otroligt duktig target player som är fenomenal på att suga ner bollen. Man tror att han ska gå upp och nickskarva, och så sitter den på bröstet, ner mer på backen och spelar till den spelare man vill ha i sitt lag som mittfältare. Man vet att han håller i bollen, man får tillbaka den och sen kan man gå djupt ner. Vi tittar på Malmö då. Också de spelar med samma 11 som i den första omgången i mötet med IFK Göteborg. Så här ser det ut om vi sätter det på pränt. En defensiv mittfältare, de spelar ungefär som lagerväxlandslag. 3 lite offensivare krafter framför och 2 forwards. Jonathan Johansson, 3 frilägen brände han mot IFK Göteborg. Honom har du spelat med i Charlton i Premier League. Ja, precis. Och där har vi, lite förvånat att han brände de här 3 chanserna senast. För det är en målskytt i fingerspetsarna. Och som verkligen löper bra i djupled också och kommer ofta i de här lägena som man hade sist med friläge. Honom måste ju gå res upp med i backlinjen, verkligen. Okay. Som sagt var, många skickliga spelare på plan. Nu över till skickliga krafter i studion igen. Tackar, och en fantastiskt skicklig publik på så sätt att de skapar en grym inramning. Sigge Jonsson, Djurgårdstränaren, dina känslor inför hemmapremiären? Fantastisk stämning. Verkligen spännande. Jag hoppas på en bra match. Vilka egenskaper ser du som allra viktigast i just mötet med Malmö? Ja, det är början. Vi måste börja riktigt starkt i matchen, samma som vi gjorde i sista matchen mot Norrköping. Vi har jobbat på det i veckan nu, vi ska spela och hur vi lyckas, det vet man aldrig, men det har sett bra ut. När vill du ha med Aki Riihilahti i startelvan? Ja, så snabbt som möjligt, han är en viktig spelare för oss. Är han där eller? Ja, det är. Det var tur att du sa det, eller hur? Ja, tack så mycket så länge. Ja, tack. Ja, bra röst. Ja, det är bra att veta. Bra att vara kompis med tränaren. Absolut, absolut. Ja, men, det är först bra att jag är snart tillbaka. Och... Matchforum, Olof, på fotbollskanalen.se, va? Ja, det är öppet och fullt tryck. Många Malmöbor som följer. Det tror jag, och de är intresserade naturligtvis av, och det är vi också, av vad Rolle Nilsson har för tankar inför matchen. Ja, det är väl att det är viktigt att börja bra nu här. Det är en härlig stämning här och spelarna känner att de verkligen vill prestera bra här. Så att det alla förutsättningar har varit bra, så det gäller bara att fortsätta där, och jag tror på att det kan bli en väldigt trevlig match. Ja, du kan inte skylla på stödet också. Titta snett bakom dig där, ljusblå flaggorna, har du sett dem? Ja, det är fantastiskt. Vad räknar du med för typ av match? Nej, jag tror det är 2 lag som vill spela fotboll, så att...
Det är väl bara vi får se hur mycket gräsmattan tål. Alltså, den är ganska bra just nu, men vi får väl se om man har sagt efter en 20-25 minuter. Håller den så kan det bli riktigt bra. Tack så länge, Roland. Tack. Det ska bli kul att se den andra allsvenska omgången. Är här imorgon i TV4 Sport. Helsingborg mot Halmstad. Men här och nu alltså Djurgården mot Malmö. Robban och Jesper, varsågoda. Ja, lyssna på Djurgårdssången här på Stockholmsstadion. Oavsett vad man har för klubbsympatier hemma i tv-soffan så är det svårt, tror jag, att inte gripas av stämningen här. Djurgården hade ett publiksnitt på 14,5 i fjol, men då har vi ju derbyna på Råsunda att räkna in. På stadion tar man in 13,5, så att det är väl drygt 10-11 tusen minst i vår solen på Stockholms stadion. Det är Djurgården i blått och det är gästande Malmö i rödvita tröjor, svarta byxor. 4 backlinjespelare i Malmö, en defensiv i Daniel Andersson, landslagsspelaren, inför ögonen på Lasse Lagerbäck här. 3 mittfältare framför Daniel och 2 forwards i Skog och Johansson. Och Sandqvist fick en sån där jobbig hög boll ifrån tyske Jan Tauer här, Blomqvist. Och det var ju en liknande boll som Wallerstedt, Göteborgsanfallaren, störtade på och nickade in på Malmö stad. Precis, och där har vi satt ett litet frågetecken idag. Hur Jonas ska klara av de, många, de fasta situationerna som Djurgården får. För de har tunga huvudspelare och de har bra kvalitet på frisparkar och hörner också. Men det var skönt för dem att plocka ner den. Ja, med solen i ögonen också, värt att notera. Jonas Sandqvist alltså, Malmös målvakt. Djurgården i ett tydligt 4-5-1, eller 4-2-3-1 om ni så vill, med Jones Kusiasare, inte som forward utan som en offensiv mittfältspets. Ganska tydlig en mittfältsroll i Djurgårdens försvarsspel. Lite friare när Djurgården har boll. Nu är det Malmö som har bollen. Genom högerbacken, dansken Ulrich Winsang. Daniel Andersson med en luftpastej upp mot Niklas Skog. Andersson igen. Jonathan Johansson skarvar till Skog och det är 1-0! Det är 1-0 för Malmö! Niklas Skog gör sitt första mål för säsongen. Suveränt samarbete med Jonathan Johansson. Visst, men titta på vilken lätthet Jonathan nickskarvar här bollen vidare till Niklas. Helt klockrent samarbete, och det är det som är så svårt för en försvararen att se upp med. När de samarbetar så där bra, 2 toppforwards. Ja, vi såg ju tecken redan på Malmö stadion i premiäromgången att fotbollsspelaren som av Ola Wenström i en intervju face to face alltså kallades Sveriges bredaste fotbollsröv. Det garvade han gott om, Niklas. Han har humor också. Han är på väg tillbaka till den storform han visade 2004 och kanske från glansåren för länge sedan i Västra Frölunda. Otroligt skickligt avslut med höger utsida. Ja, och hela tajmingen, hela tajmingen i löpningen och allting kommer perfekt. Och han har ju haft det väldigt tungt med skador, men har kämpat på och bitit ihop. 33 år gammal. Niklas Skog, första målskytt i den här matchen. Jeffrey Aubin. Ny från Ålesund. Men den senaste sessionen i Stockholm tillbringade han ju i Hammarby. Jonas Eriksson, matchens domare, har dömt frispark för Malmö och Ola Toivonen. Ola Toivonen som
under fjolåret hade stora, stora förhoppningar på sig. Men hade liksom hela Malmö som slutade nia i Allsvenskan svårt att leva upp till dem. Vad tror du om hans säsong i år? Ja, jag tror att han är lite mer redo och han vet vad som förväntas av honom i år. Och han har fått vänja sig lite vid det tryck som alltid finns i Malmö-tröjan. Det är en gammal Enköpingsspelare som du har tränat i din roll som tränare för Enköping i Superettan. Martin Andersson som går rätt tufft åt Toivonen där. Det kunde vi höra innan här. De har helt klart bestämt sig för att hålla ett extra öga på Ola Toivonen idag i Djurgården. Och det måste man göra också. Fjolårets mest omskrivna nyförvärv. Från Örgryta till Malmö. Ola Toivonen. Sigge Jonsson, tränaren för Djurgården. Islänningen som kom i fjol för att sätta sin prägel på blå ränderna. Plockade ner den där bollen snyggt. Fick applåder av Djurgårdsfansen som sitter här nedanför oss och bakom Djurgårdens bänk. Säsongen har inte minskat i styrka trots Malmös ledningsmål redan efter 2 minuters spel. Mattias Jonsson, Jons Kosiasar. Här är Mikael Dahlberg. Inlägget är bra. Raja Laxo med en konstspark. Jones Kosiasade snappar upp den där. Djurgården trycker på. Undan Berang Safari, Jeffrey Åbyn. Rakt på Martin Andersson för Djurgården. John Tower. Inlägget blockeras av Guillermo Molin som håller högersidan för Malmö. Andersson. Koivas då. Davids. Andersson. Koivas då. Hittar Jones Kosiasar som inte lyckas ta ner med det. Håller med bröstet för en gångs skull. Normalt väldigt säker på det. Fin nedtagning däremot av Dahlberg. Målskytt i premiären mot IFK Norrköping liksom vänsterspringaren från Enköping Raja Laxo. Här är Jones Kosiasar. Tower. Där tar anfallet slut. Skog släpper bollen. Johansson får inte tag i den. Press i rygg då på danske. Vinsang. Lite väl mycket press. Tycker med all rätt domare Eriksson. Lagen rullar i bildens underkant. Malmö alltså med Sandqvist i mål. I backlinjen 2 Vinsang. 4 Dixon. 5 Gabriel. 25 Berang Safari. Daniel Andersson nummer 30 defensiv. Framför då 3 mittfältare från höger 14 Molins. 20 Toivonen. Och till vänster 11 Åbyn. Framåt 9 Skog och 31 Johansson. Det gör han bra, Micke Dahlberg. Och där måste ju Malmös backlinje få se till att få hjälp av Daniel Andersson så att de kommer in framför Dahlberg. Att han inte får ta ner dem där alldeles för lätt. Fin satsning av Toivonen och så försöker Skog hitta Johansson med djupens boll. Ja, Toivonen tänker ge igen på Martin Andersson. Djurgården har alltså som vanligt på Dembo Touré, gambianen i mål. Fyrbackslinje 23 David, 16 Johansson, 6 Koivasto och 8 Tower. 2 defensiva mittfältare, 22 Komax, 20 Andersson. 3 man framför dem. Från höger 12 Mattias Jonsson, 9 Jons Kosiasare och 25 19-årige Sebastian Raja Laxo. Som gjorde 8 mål i Superettan i fjol. 18 år gammal blott. Micke Dahlberg. Nummer 18. Bollmottagare, centertank, vad ni vill. Längst upp på topp för Djurgården. André Komac, slovenen. Bollen här, skickligt spelat till Martin Andersson som får en
Ny snyting den här gången av Daniel Andersson, lagkaptenen av Malmö. Mattias Jonsson. En rejäl rensning där av Gabriel de Paulo Limeira. Som under Sören Åkerby fick spela både mittfältare och vänsterback. Men nu spelat in sig som mittförsvarare under den nya ledningen. Rolle Nilsson och Hans Gren. Ja, nu har vi en av de här fasta situationerna som du pratade om, Jesper. Dock verkar det bli en utåtskruvad variant den här gången. Komats har ett väldigt fint tillslag. På språng, Koivasto, Dahlberg såklart. Dahlberg sticker först mot främre stolpen. Den ytan täcks av Daniel Andersson. Berang Safari upp mot Jonathan Johansson. En gjorde fot på den bollen. Som Malmö. Kast. Toivonen. Får en tillsägelse här av Eriksson. Inte någon varning, va? En bensax. Av gammalt gott märke. Komats. Mattias Jonsson växlar tempo för in bollen mot främre stolpen. Där är Jons Kosiasar. Och en inspark så småningom för Jonas Sandqvist. Berang Safari. Vänsterbacken i Malmö. Säkert också intressant för förbundskapten Lagerbäck på läktarplats. Det talas ju om att Berang finns med i diskussionen när det gäller ytterbackar i landslaget. Tror du det på allvar? Jag har inte sett honom så jättemånga gånger. Jag såg honom senast mot Göteborg och då tyckte jag han verkligen gjorde det bra. Offensivt väldigt duktig. Ja. Och du vet hur det är i Lagerbäcks gäng. Man måste kunna spela defensivt också. Ja, det är fördel i alla lag att ha en... Även i Enköping? Ja, faktiskt. Ja, Djurgården har jobbat sig in lite grann i matchen efter en väldigt tveksam inledning. Jeffrey Åbyn. Fint inlägg mot bortre stolpen. Ja, han släpper den. Padembo, det gör han rätt i. Bra längd på bollen mot bortre, men ingen Malmö-spelare hann dit. Padembo, 1,98, muskler och energi, blir bara bättre och bättre. Har gjort 24 A-landskamper för Gambia. Och hans efternamn ska uttalas med fransk accent. Och då blir det inte Toray utan Touré. Ifall ni undrar. Han har kontrakt med Djurgården till 2011. Här kommer den långa bollen då för Dahlberg, den blir för lång. Dixon. Liberianen skickar en lång boll upp mot Johansson. Koivasto. Lite intressant duell där de två landslagskompisarna emellan. Ja. Precis. Jonathan Johansson med 68 landskamper för Finland. Toni Koivasto med 69. Ingen frispark för Rajalaxo. Och här kommer flaskor singlande från läktarplats, men de är av plast och tomma, så då gör de inte någon större skada. Där ville Djurgårdsfansen ha frispark. Och säkert Rajalaxo också. Här är Sandqvist på utflykt. Safari. Johansson. Djurgårdens lagkapten tillbaks till målvakt.
Galaxo. Vincent. Johansson mot Niklas Skog. Berang Safari. Crossbollen mot Molins. Skickligt gjort. Vincent. Bollen i Djurgårdens. Kvarten spelad på Olympiastadion i Stockholm. Djurgården Malmö står 0-1 efter att Niklas Skog vinklat in ledningsmål för Malmö redan i den tredje matchminuten. Toni Koivisto som stukade till foten igår på träning men har fått behandling med is och bandage och är som synes redo för spel. Dahlberg mejas ner av Dixon. Två fysiska spelare där. Dahlberg är ingen liten kille det heller. Umeå pojk. 1,92. Nästan 90 kilo. Och väldigt, väldigt bra i säsongsupptakten mot Norrköping. Såg ut att trivas rejält. Har ju under premiärsäsongen i Djurgården haft en del problem, både spelmässigt och skademässigt. Här kommer Tower. Friskusen på vänstersidan. Det blir väldigt lätt att avväpna där av Molins. Dahlberg avblåst för knuff på Daniel Andersson. Tjuvar ett par tre meter med frisparken, men det har Malmö ingenting för Gabriel passar fel. Mattias Jonsson med inlägget och matchens första hörna i den 17:e matchminuten. Djurgården har två varianter. En klunghörna där man packar in mot målvakten och en där fem spelare kommer rusande utifrån. Det är det senare alternativet som väljs här. Timingen däremot inte den bästa på hörnan från Komats och rusningen ifrån Djurgårdens fyrtorn. Här kommer Johannesson. Bollen i ryggen på Raja Laxo. Sandqvist snabbt ut med bollen. Det finns yta till vänster där är Jeffrey Åby. Djurgården lever lite farligt här på sina fasta när Malmö får ställa om snabbt. Guillermo Molins. Toivonen vill ha bollen. Det blir skott istället ifrån Malmös högerytter mittfältare med uruguayansk pappa. Guillermo Molins. Mycket intressant spelare med ett bra skott. Så det är inte fel att pröva. Däremot så fanns, såg det Jesper, han är utanför bild där. Toivonen smög in bakom Lance Davids och vill gärna ha ett inlägg där. Johansson. Dahlberg möter Åby. Bra Lance Davids och så sticker Jones Kosias här i djupet. Dahlberg tar hand om andra bollen. Här kommer Davids. Bra fart på sydafrikanen. Lance Davids snett inåt bakåt. Det blir briljant. Här är Komats. Och det är över. Han bränner. Andrej Komats. Där var det kvitteringsläge. Applåder från Sigurdur Jonsson. Han har verkligen fint hela anfallet. Det är fint. Och den passningen snett inåt bakåt. Det är ju strålande av Lance Davids. Lite. Vi ser hur bollen studsar upp en mattan. Ser fin ut, men den är lite väl korthårig så att bollen har en tendens att börja studsa ganska lätt. Ja, på en bättre matta. På Sigge Jonssons gamla hemmaarena Highbury. Han har spelat, representerat Arsenal under två säsonger.
Sigge Jonsson, så hade nog Komats stängt dit den där. Men bollen studsade upp precis innan slovenen tryckte till. Vi ser här när Djurgården anfaller hur Malmö ligger kvar med Jonathan och Niklas längst upp på topp. I princip mot de två mittbackarna Djurgården. Ja, det är två mot två där. Ja, och det är verkligen en, det är skönt att se att de vågar Djurgården, men det känns riskabelt om Malmö skulle bryta och kontra snabbt. Kommat med inlägget. Nickas av Gabriel upp mot Jeffrey Åbyn som inte får tag i bollen riktigt. Har hjälp av Toivonen. Fördel av bollen, alltså hade Toivonen fått frispark där. Missar Niklas Skogård och sticker Dahlberg på djupet. Jimmy Dixon täcker upp bakom Gabriel. Du säger miss här igen, men det är faktiskt Mattias Jonsson som två gånger i rad här har läst spelet väldigt bra. Bara helt sonika snott bollen, gått in i passningsvägen och tagit bollen. Djurgårdens ålderman Mattias Jonsson har sagt tack och hej till landslaget. 34 år gammal är han nu, men ett viktigt inslag i Djurgårdens spel med sitt stora hjärta. Och här kommer Jons Kosiasare. Jons Kosiasare, skottet blockeras ute i Kovac. Kovac får en ny chans, Sankvist räddar. Här är Mattias Jonsson just som trampar på bollen tyvärr när han ska slå in den. Suverän räddning av Sankvist. Och riktningen på Komats projektil bättre den här gången. Ja, den här gången kommer den på studs, men det ser han redan på långt håll. Då har han gått om tid på sig att förbereda sig. Två utmärkta möjligheter nu på kort tid för André Komats och Djurgården att kvittera Malmös led. Dixon. Tower. Mot bort till stolpen kommer Mattias Jonsson. Jonsson är först på den bollen. Jons Kosiasar! Det är blåst och vinkat för hörna. Fint inlägg av Mattias Jonsson. I svårt läge. Ja, det är Komac som tar hörnan och nu blir det nog klungvarianten. Stämmer bra det. Nu får vi se Djurgårdens andra hörnvariant. Och då blir det ju lite slagsmål om utrymmet där framför Sandqvist. Nu gäller det att stänga in målvakten. Dahlberg 1,92 lång. Svår att komma runt för Sandqvist som hoppar där inne. Och här kommer Dahlberg. Men högst på den är faktiskt Jeffrey Åbyn. Och så Toivonen. Och så skottförsök. Rajalax. Vad gjorde ni på skottträningen i Enköping förra året? Det var en bra fråga. Det där var ingen vidare volley. Ja, men det ska till. Han har ett riktigt, riktigt bra skott faktiskt. Ja, då är det ungefär 5 minuter av matchen. Sen plockade Hasse Gren, Malmös assisterande tränare, fram blocket som han sitter med på en stol. Och han har skrivit och skrivit och skrivit det där ända fram tills där. Han har fortfarande på sig. Någonting är det som han vill förmedla till sina spelare när han kommer in. Han har skrivit väldigt, väldigt mycket, en halv roman. Ja, hoppas att pausen räcker till då för att läsa upp allt det där. Läsa den där romanen eller novellen eller vad det blev från assisterande Hans Gren. Ola Nilssons gamle vapendragare från Gais. Ja, där är taktikblocket. Och här har vi frispark för Malmö FF. Intressant läge med Jeffrey Åbyns vänsterfot. Jeffrey har ett bra tillslag. Kan pressa den där bollen hårt. In mot Pandembo Touré. Här kommer Malmö-spelarna rusande. Bollen går bort till stoppen och det är inte långt borta. Gabriel, som ju faktiskt nickade mål på IFK Göteborg, som är närmast. Komats, Martin Andersson i samarbetet, Tower.
tysken igen. Sandqvist tvekar lite grann, men får ingen press på sig. Koivasto. Dahlberg möter Jones-Kusi. Jones-Kusi Azar, men bollen nära kroppen nu till Mattias Jonsson. Jonsson då, inlägget misslyckat. Nej, det tas och ges från den där kanten. Inlägg av skiftande valör än så länge från Mattias Jonsson. Vi ser själva hur missnöjd han är. Men här skulle man vilja att Mattias utmanar själv när han har en mot en där med sin snabbhet och försöka komma på skott. Och hela anfallet igen bygger på en av Djurgårdens idé. Just att spela på den bortre forwarden och bortre mittbacken. Lyfta upp den där på Micke Dahlberg, sen brösta ner den och så spelar de vidare därifrån. Raja Laxo som krypit in i planen. Öppnat en korridor då för Tower som får på sig Molins. Har haft problem att ta sig förbi Malmö-spelaren tidigare och kommer inte förbi den här gången heller. Han gör det bra, Molins, där. Han känner sig stark. Här är Raja Laxo. In med bollen centralt undan Berang Safari. Martin Andersson. Komats. Jeffrey Åbyn vinner bollen mot Malmö. Bollen var över sidlinjen. Gör det svårt där Safari och Daniel Andersson som ska köra på volley vid inkastet. Bollmottagningen här ifrån Dahlberg av yppersta märke. Stora förväntningar på Dahlberg i fjol efter flytten från GIF Sundsvall, men det kanske i år det stora genombrottet kommer. En klar och tydlig roll har han i alla fall i den här spelformen som Djurgården väljer just nu. Jeff Råby. Ulrich Winsang. Niklas Skog. Bollen fram mot Jonathan Johansson. Här kommer Molins. Guillermo Molins mot Jan Tau. Molins då väntar in tysken. Växlar tempo. Tar hjälp sen av Niklas Skog. Målskytten i matchen. Skog med en vänster in mot Pandembo Touré. Berang Safari vill skjuta. Gör det också. Och han gör det bra i stolpen. Berang Safari. Från dryga 30 meter i Pandembo stolpe via Djurgårdsmålvakten. Riktigt bra skott. Ja, det måste de snabbare upp i press, Djurgården. Första hörnan för Malmö kommer här från Molins. Den är lång. Nickas av Daniel Andersson. Just Molins tycker jag skapas ett klart övertag på Jan Tower ute på vänsterkanten här. Man ser hur han är lite steget före hela tiden.
läser Safari bra, kliver in framför Mattias Jonsson. Här kommer Toivonen i full karriär, har ingen press på sig, men har Jonsson i ryggen och får inte frispark till sin stora förvåning. Men Malmö har bollen alltjämt. Här är Åbyn fram till Niklas Skog. Tower bryter. Raja Laxo. Lite för svår passning för Jones Kusiasare. Och så klipper Daniel Andersson, Martin Andersson, över benen. Och nu vill Jonas Eriksson prata med Malmös lagkapten. Och det blir kort också. Han hade samlat ihop till det där, Daniel. Tag. Den där situationen när Toivonen drogs ner av Mattias Jonsson. Bollen in i straffområdet, undan bara från Malmöspelarna. Marcus Johannesson, lyftet mot Dahlberg, nedtagning med bröstet på sedvanligt maner, och så Tower som lurar Molins för en gångs skull, och så skjuter han, så styrs bollen ut till en hörna. Vi ska strax prata med Hans Gren, tränare i Malmö FF. Vi ska avvakta Djurgårdens hörna här bara. Så ska vi ta det där snacket. Djurgårdens tredje hörna. Då kommer spelarna löpande utifrån den här gången. Där är Dahlberg vid bortre stolpen, men högst är Gabriel, och så volleyskott Martin Andersson. Nu Hans Gren, kommentera matchledningen de första 31 minuterna. Ja, det är mycket som har handlat om Djurgården här de första 30. De är aggressiva, de rullar bollen snabbt och vi har lite svårt att få tag på mittfältet här. Däremot har vi en del vassa anfall när det gäller våra omställningar. Så att, 1-0 kanske inte är alldeles rättvist, men vad gör det? Nej, precis. Det här med omställningarna, är det inte så ni vill spela? Nej, det är för att nog hellre att hålla bollen lite mer än vad vi gjort. Men vi ser det här, så fort vi vågar hålla i bollen så blir det genast mycket farligare. Så att, det är något vi får ta i halvtid. Jag tycker Ekvall rapporterade om att du har skrivit intensivt i ditt block. Är det mycket du vill ändra på rent taktiskt, eller är det någonting du kan avslöja för oss redan nu? Nej, det är en rolig historia jag skriver ner, men nej, inte så mycket taktiskt. Det är det här som jag sa nu, att vi vill gärna hålla mera i bollen, och för då är vi bra. Vi har slått bort den lite för mycket nu initialt. Tack så länge Hans, vi får säkert anledning att återkomma. Det är Toivonen som tar bollen offensivt för Malmö, men snubblar till lite själv, tappar bollen, så ger Martin Andersson tillbaks den. Och då skjuter Niklas Skog från 30 meter, stillastående. Just han var inne på det här, så de har haft lite svårt att få grepp om Komac och Martin Andersson tycker de har spelat rätt smånätt där. Nu missade Martin i sig den här passningen, men de har vågat hålla in bollen rätt bra och rulla ut den på att byta kant. Gabriel hamnar i tidsnöd, det är nära att Dahlberg tar bollen. Vilsang, dansken skickar långt. Det är en bra passning det där upp till Jonathan Johansson. Han växlar tempo då, det finska landslagsforwarden, men kommer inte riktigt förbi i nästa skede. Gjorde ju stor succé när han kom till Malmö FF tillsammans med Junior i juli, mitt i sommaren alltså 2006, men hade det lite tyngre i fjol. Jonathan, som ju har en hög kapacitet, 12 landslagsmål, 68 landskamper, talar ju för det. Och Finland tillhör inte de stora målmaskinerna i europeisk fotboll direkt. Mattias Jonsson fortsätter att jobba hårt. Defensiven i hans fall behöver man ju aldrig tvivla på att den håller hög kvalitet. Men offensivt har Mattias inte lyckats sådär över huvan så här långt. 34 minuter in i matchen. Rajala hålls i herrans tukt av förmaning av både Molins och Vinsang. Martin Andersson, Tower, Raja Laxo, Dixon,
Här är Dahlberg och så sticker Jones. Men då är Daniel Andersson där som en räddande ängel. Johannesson. Martin Andersson. Strålande gjort av Martin där. Spelar till Raja Laxo som fortsätter att jobba. Ger inte upp, vinner två kamper i rad. Bollen ut till Tower. Det här kan bli farligt vid bortre stolpen. Kommer Mattias Jonsson. Men Berang Safari nickar ut till en hörna. Djurgårdens fjärde hörna. Ingen av de tidigare tre har varit särskilt lyckad. Djurgården hade ju stora problem att förvalta de fasta situationerna i fjol. Har gnuggat extra på det till den här säsongen. Inspark. Årige Micke Dahlberg. Marie Hem. Junior ursprungligen. Och här sitter Sigge Jonsson. Goda kontakter i England fortfarande och inte helt otänkbart att hans tränargärning förr eller senare fortsätter på de brittiska öarna. Här är Winsang. Daniel Andersson. Svår att ta bollen av. Dansken igen. Toivonen möter. Många Malmö-spelare på liten yta. För liten yta. Toivas står spelar undan. Fighting face på finländaren där. Tony Koivasto. Insang. På Martin Andersson som täcker upp. Mattias Jonsson. Ett ordnat passningsspel. Dixon gör sig illa i närkampen med Dahlberg. Blir liggande. Och Gabriel spelar ut bollen över sidlinjen. Det är möjligt att han stukade till foten där. Jimmy Dixon. Får 90 kilo Dahlberg över fotleden. Och x antal dobbar. Ja, det blev till en riktigt ful tackling det där. Men Dixon upp igen i alla fall. Dixon som lär få konkurrens om den där mittbacksplatsen så småningom. Ni har säkert läst om förvärvet från Gais. Marcus Halsti. Som gick som bossman från HJK Helsingfors. Men aldrig han spelade för Gais utan skrev på för Malmö i elfte timmen. Finns med i laget hit till Stockholm men inte ombytt. Inte klar för allsvenskt spel än tycker tränarduon. Ska träna ihop lite mer med spelarna först i alla fall den officiella förklaringen. Ja, nu är det mer kamp än spel. Hård fight här på mittplanen. Mycket tuff. Winsang, bra spelat. Tunnel på Raja Laxo fram till Toivonen. Ulla Toivonen lurar Martin Andersson. Sätter fart in mot straffområdet. Kommer Marcus Johannesson och rensar runt. Prata lite med Djurgårdslägret alldeles strax. Toivonen. Safari. Jeffrey Åbyn. Safari hålls felvänd av Mattias Jonsson som jobbar kopiöst i den duellen. Vinner bollen för Djurgården. Kan det komma kontring här? Det beror på vad Komats gör. Nej, han väljer att hålla i istället. Lance Davids. Martin Andersson.
Vi har alltså assisterande på Djurgårdsbänken, Paul Lindholm, med oss. Vad säger du om de första 40 minuterna? Jag tycker att vi dominerar matchen och har fått matchen dit vi vill. Synd bara att vi släpper in ett tidigt ledningsmål där. Men jag tycker att spelmässigt ser det bra ut, och taktiskt är det inte så stora förändringar vi kan göra, utan vi skapar chanser. Nu handlar det bara om att bli lite tuffare i straffområdet och sätta dit chansen. Är det någonting som du är nöjd med, alltså, när det gäller er positionsspel? Ja, vi ligger väldigt bra i positionerna och är väldigt aggressiva i vårt pressspel, och tack vare det så har vi vunnit bollen ganska ofta högt uppe i plan, och det måste vi utnyttja på ett bättre sätt. Okej, tack så länge. Vi återkommer, Paul. Det är alltså 1-0 till Malmö. Målet gjorde Niklas Skog redan i den tredje minuten. Här är Lance David som väntar på att kasta inkast för Djurgården nere vid egen hörnflagga ungefär. I solen, i vårsolen på Stockholms stadion. Härlig inramning på den här matchen. En stor tillrest Malmö-klack också sätter färg på den här tillställningen. Som har kännetecknats av en intensiv kamp, framförallt på mittplanen, på mittfältet. Andra hörnan för Malmö kommer här. Från Jeffrey Åbyn, vänsterfot utåtskruvad. Här kommer spelarna inlöpande, Gabriel nära den gången också. Molins med skott. Davids diagonal. Boll upp mot Raja Laxo, nickas av Jimmy Dixon. Safari. Som skjuter bollen rakt i magen på Dahlberg. Jones Kosiasar faller i straffområdet. Spelar vidare, säger Jonas Eriksson. Bollen ut mot Martin Andersson som trycker ner mot straffområdet igen via Malmö-spelare till ett inkast för Djurgården. Högt upp på offensiv planhalva med 2,5 minut kvar av den första halvleken, underläge 0-1. Jonsson. Och Jeffrey Åbyn till ett nytt inkast för Djurgården. Davids. Illa spelat av Martin Andersson. Mattias Jonsson går fram som en slottemaskin där på kanten. Nu var det Niklas Skog som fick smaka på Djurgårdarens närkampsspel. Vinden friskar i. Och Jesper Blomqvist hackar tänder. Du är väl van vid norrländsk klimat. Det är ingenting mot det här. Det är sant. När det här är skuggan börjar det bli lite kallt nu. Johannesson, den bollen släpper Malmös backlinje. Bollen från Marcus Johannesson. Lagkaptenen i Djurgården som ibland beskylls för att vara långsam och trög i vändningarna. Men jag tycker så här långt stabilt från Johannesson och Koivasto. Djurgården spelar ju ganska lågt med sin backlinje också. Ja, det är egentligen bara målet som de inte riktigt... Ja, det var nickskarven där från Jonathan Johansson. Och löpningen av Skog som de inte... Dixon ligger ner igen. Spelet går vidare. Bollen in mot Niklas Skog. Nickar ner för Johansson! Och så Skog! Den här gången
greppar Padembo-bollen. Dixon ligger kvar. Djurgården anfaller. Och Toivonen tar tag i Mattias Jonsson. Ja, det är upprört här nu. Ja, jag förstår djurgårdarnas upprördhet därför Malmö fortsatte anfalla trots att Dixon låg ner. Och sen så krävde de att Djurgården skulle spela ut bollen när Djurgården fick tag i den. Ja, helt klart så förstår man deras upprördhet. En armbåge såg det ut som träffade Dixon. Det är Dahlberg som fortsätter att vara omild i behandlingen av Malmös mittback. Ja, som sagt, var Halst inte ombytt. Nya finlandare i Malmö, så det dräller ju inte av mittbackar i Malmölaget idag. Ja, det som hände här innan när Dixon låg ner var att Dixon var ju borta och ville gärna ha en avblåsning även när Malmö hade det där anfallet. Det var alltså fjärdedomaren som via mikrofonsystemet gick till och sa in att sa till Jonas Eriksson att han skulle blåsa av när Djurgården hade bollen där. Så Dixon är, om man nu säger, lite oskyldig till det som hände. Han ville gärna ha en avblåsning direkt även om Malmö anfallde. Ja, busvisslingar och rop. För att travestera Ingvar Bergman, men Djurgården får sätta igång spelet till slut. Tappar bollen omgående. Här är Niklas Skog. Minsang. Defensivt jobb av Jöns Kulsiasar. Och Dixon kommer in i spel med en bomullstuss under läppen. Ny duell mellan Dixon och Dahlberg. Djurgårdaren håller undan. Gabriel upp med bollen på läktarplats. 2 minuter stopptid nu. Jag vet inte, har du sett någon skylt? Nej, ingen skylt. Det blev ett långt avbrott här i och med Dixons senaste skada. Tower kommer inte runt Molins. Martin Andersson vinner den här kampen mot Niklas Skog. Lance Davids spelar in för K-match och så kommer Davids igen med skott utanför via Malmö fötter. 2,5 minuters tillägg nu och Djurgården ska slå sin femte hörna. Dahlberg mot främre stolpen, här är Koivasto, här är Tower. Mattias Jonsson nickar bollen till Malmö-spelaren Jonathan Johansson. Det är slut på första halvlek. Malmö leder med 1-0. Eftersom Niklas Skog redan när matchklockan just hade passerat 2 minuter elegant, effektivt gjorde 1-0 för Malmö FF i en minst sagt händelserik och energifull halvlek. Olof Lund, vad säger de på fotbollskanalen.se till exempel? Är de med där? Micke skriver att han är så trött på allt hål Daniel Andersson fått utstå. Från vem kom passningen till målet och i vilken riktning gick den? Gick framåt? Ja, framåt och just nu ledning för Malmö alltså i en match med 1 mål och en massa situationer att prata om. Tuff och tät första halvlek har Malmö, 1-0 borta mot Djurgården. Det har snudd på varit ett krig där nere hos Patrik och spelarna. Det har varit ett slag kring mittfältet som kommentatorerna har påpekat. Och mitt i det slaget har Martin Andersson stått. Hur har det varit ute? Ska man säga, det var ganska tufft. Jag tycker ändå att vi har stått upp bra, jag och André på mittfältet. Vunnit en hel del bollar mot Daniel Andersson och Toivonen, men när vi inte gör det är de väldigt farliga i såna omställningar. Så. Hur påverkades ni av Malmös ledningsmål? Det är, efter 3 minuter det är klart att det är tungt och det är aldrig roligt att få ett sånt där tidigt baklängsmål upp för spöket på en gång. Men jag tycker ändå att vi tryckte på lite grann mot slutet och var nära att få in en boll också. 1-0 till Malmö FF alltså mot Djurgården här på Stockholms Arena. Ola, varsågod.
självklart. Titta på målet, det tidiga ledningsmålet i tredje minuten alltså. Fint samarbete mellan Johansson och Skog. Vad säger du, Blomqvist? Som vi sa innan under matchen här, att det är verkligen svårt att försvara sig mot, men det var väl egentligen det enda felet som de gjorde, Marcus och Tony, i första halvlek. Koivasto upphäver offsiden där, alltså i en match som har varit väldigt fysisk. Har den varit till och med ful? Nej, jag tycker inte det. Där ser vi kanske den fulaste tacklingen, men jag tror inte det var riktigt meningen faktiskt av Micke Dahlberg där. Men det har varit tufft som det ska vara. Sen tycker jag att ja, det har varit mycket spel på mittfältet också. Jag tycker Djurgården där har verkligen klarat av att hålla bollen bra. Verkligen lockat upp Malmös mittfält för att sen kunna skicka dem lite längre bollar upp på Dahlberg och Jones. Så att de har hittat en bra mix idag, Djurgården, mellan kort och lång. Och det är mycket, mycket tack vare Andrej och Martin Andersson. Just, men Malmö leder matchen, alltså tipslördagmatchen. Allsvenskan i TV4 Sport imorgon. Alldeles strax igen här. Ja, det kan du skriva upp. De där två håller vi ett extra öga på. Det finns alla anledningar att göra det. Där sitter två gamla legendarer i svensk fotboll. Rolf Zetterlund till höger och Lars Laban Arnesson, för detta förbundskapten, till vänster. Laban är väl djurgårdare, men Zetterlund har väl hjärtat mer åt Solna hållet till, va? Det är väl inte omöjligt. Nej. En god golfspelare numera också. Jaså? Absolut. Har du mött honom eller? Jag har mött honom och fått stryk av honom också. Ja. Ja, där ser man. Men det behöver man inte vara god för. För att slå dig? Nej. Eller? Ja. Jonas Eriksson ska hålla reda på kämparna i andra halvlek. Det lär bli ett styvt jobb det där, för att det var stenhårt. Det var en riktig kamp mellan de här två storheterna i svensk fotboll. Inte bara på läktarplats alltså, utan även på planen. Där Malmö FF ligger tvåa i den allsvenska maratontabellen med 72 allsvenska säsonger. Ska han spela med det där i munnen? Jimmy Dixon, tydligen. Djurgården sjua i maratontabellen, 52 säsonger i den högsta serien. Mattias Jonsson. Ja, bra boll för Sebastian. Och nu vill vi se Mattias utmana, ja. Det gör han, utmanar. Och här Komats, som inte riktigt får fram bollen till Dahlberg. Men vi ser vad som händer så fort Mattias där vågar utmana, så drar han på sig två stycken och så blir Andrej fri. Martin Andersson. Jones Kusiasar. Stort spelövertag i första halvleken för Djurgården, men med undantag för två halvchanser för Andrej Komats. Inte särskilt mycket skapat i offensiv straffområde. Här är Davids. Mattias Jonsson. Martin Andersson, svår passning det där för Johannesson som får fläka sig för att hinna för Jonathan Johansson. Ja visst, men det är skönt att se, tycker jag, att de vågar här, det jag var inne på lite i pausnacket här, att de vågar rulla upp den bollen på Martin och tillbaka och locka upp Malmös mittfält lite grann. Jones Kusiasar prövar skott på hälarna på Jimmy Dixon. Bollen studsar till Mattias Jonsson som har Berang Safari i ryggen och tappar bollen i sig. Laxo dras i armen av Vinsang, får en retroaktiv frispark av domare Jonas Eriksson. Det vill säga, domaren lät
Så fortsätter han spela en stund, men sen när han tappar bollen så kommer frisparksblåsningen. Titta, Dahlberg längst ut i på vänsterkant där. Ser ut att vilja ha en lång löpning in på bakre stolpen. Ja, han tar en rejäl sats utifrån. Djurgårdsforwarden Micke Dahlberg. Som gjorde mål med magen mot IFK Norrköping. Här kommer Dahlberg rusande. Och där Jonas Sandqvist som krockar med Koivas då sen. Sandqvist reser sig och finländaren med viss möda. Här löpningen från Dahlberg. Ja, där är han tuff, Sandqvist. Rätt ut i gröten bara. Don Tower dribblar framgångsrikt. Med bollen till Sebastian Rajalaxo i mål! Här gör mål! 1-1 på stadion! Mål mot Norrköping, mål mot Malmö. Sebastian Rajalaxo, 19 år gammal. Det är just de där lägena som han inte är blyg för fem öre, utan han tar för sig utanför straffområdet. Går på skott, väldigt oväntat för målvakten Jonas Sandqvist som inte alls är med. Skottet känns inte så märkvärdigt, men det går, tar på en av Malmöförsvararna. Du ser här. Det är mellan benen på Dixon och det är det som är så svårt för målvakten. Ja, från den där vänster innerpositionen gjorde han ju faktiskt mål på Norrköping också, så Malmö bör ha varit förvarnat. Ja, och precis samma hörn också om jag inte minns helt fel. Lite hjälp fick han av mittbacken Dixon, men Djurgården har kvitterat. Ja, absolut inte oförtjänt ska vi tillägga. De har verkligen haft ett stort spel över ett tag sedan Malmö gjorde sitt mål. Så vi får en tempohöjning på det här. Davids på språng. Ja, publiken tände till. Ett enormt publikstöd har Djurgården just nu. Joms Kusiasar. Sebastian Rajalaxo. Allsvensk succé. Debutant. Debutant på hemmaplan. Målskjut alltså i den svenska premiären på Idrottsparken i Norrköping också. Här Davids ut till Mattias Jonsson, sticker in bollen till Davids och inlägget är bra. Dahlberg hinner inte fram. Det är stenhårt pressat inlägg från sydafrikanen som Dahlberg är nära att styra på mål. Så felvänd den här gången, försöker vända runt, har då Vinsang i ryggen. Niklas Skog möter Ola Toivonen, kommer här. Får inte fram bollen till Jonathan Johansson. Mera Djurgården. Ja, bra gjort av Martin Andersson där, och nu är det farligt. Länser ute på kanten. Toivonen. Och Niklas Skog är förbaskad på Tower. En rätt ful eftersläng där av Skog, som hon tycker att det var tysken som började. Direkt efter kvitteringsmålet för Djurgården så insåg Roland Nilsson, Malmö tränare, att någonting måste göras. Han tittade bort mot killarna som värmer upp.
och har bett Christian Järdler värma upp lite mer hett. Han ska alltså strax in. Så Christian Järdler på väg in i Malmö. Järdler som är ytterback men också kan spela yttermittfältare. Med viss framgång för detta Helsingborg-spelaren Järdler. Här är Gabriel. Upp mot Jonathan Johansson. Johansson är först. Lance Davids. Scener från Stockholms stadion där det är oavgjort mellan Djurgården och Malmö 1-1. Djurgården vann hemma i fjolårets serie med 1-0, spelade 1-1 just på Malmö stadion, Behrang Safari. Martin Andersson spelar så klokt, enkelt, moget. Var ju uppe i Allsvenskan och fick stordäng av de flesta lagen med Enköping när Enköping hälsade på i Allsvenskan för några år sedan. Då stod Sebastian Rajalaxo i hejaklacken. Nu har han gjort mål på Stockholms stadion mot Malmö FF. 1-1. Niklas Skog målade för Malmö i första halvlek. Frispark Djurgården. Nej, frispark Malmö. Daniel Andersson tar hand om det. Och Christian Järdler står beredd där nere för att hoppa in i matchen. Precis som han gjorde i premiären mot IFK Göteborg. Koivasto. Daniel Andersson. Toivonen. Behrang Safari. Som inte kommit fram i så många offensiva löpningar. Här är Jeffrey Åbyn. Har Lance Davids som ett plåster på sig. Bollen in central. Och Skog är där och Touré tappar bollen. Och djurgårdarna får genom Tower slå iväg i panik. André Kovacs. Bollen över sidlinjen. Men Malmö har mest fått jaga boll i den här matchen. Innan som i Järdler. På vänster ute mittfält. Byter rakt av med Jeffrey Åbyn. Gabriel. Matchens första byte i den 57:e matchminuten.
Davids. Fastnar på Gabriel. Mattias Jonsson i högerbacksposition. Crossboll upp mot Tower som startar lite sent men ändå hinner upp den där bollen. Här kommer tysken då, släpper till Ryan Axel som skjuter igen utanför den här gången. Samma läge. Sebastian Rajalaxo. Den här gången hinner Dixon upp i press. Och täpper till mellan benen också. Att det inte blir tunnel igen. Andersson. En dålig passning sen tillbaks till Lance Davids. Malmös boll, Gärdler. Daniel Andersson. Jonathan Johansson. Johannesson, felvänd. Davids. Mattias Jonsson. Undan av Gabriel. Gabriel da Paolo Limeira. Christian Järnig. Så vi bildar också på senaste Djurgårdsanfallet uppe vid offensiv straffområde när de skulle se Sare. Fick en tackling i ryggen. De flesta djurgårdarna väntade sig om en frispark. Men Jonas Eriksson har konsekvent valt en hög nivå. Det är upp nu till spelarna och motsvarar det förtroendet. Det är på gränsen hela tiden. Och som ni ser, mycket folk. 13 300 på Stockholms stadion. Ja, nästan 400 till och med. Och officiellt är det fullt här om det är 13,5. Så det är nästan utsåld när Djurgården kommer igenom Rajalaxo. Han är snabb, han är ruskigt snabb. Men han väljer att försöka spela bollen istället för att fortsätta rakt fram. Det var nog tur för Malmö det. Och Djurgården har sin första hörna i andra halvlek. De ska också byta ut Andrei Komats mot brassen Enrico. Här läget i första halvlek för Komats. Ja, det var två lägen faktiskt. Första gick över, det andra skottet räddade Jonas Sandqvist. Spännande att se om Enrico nu tar samma roller och man får en lite mer offensiv position på planen här för Djurgården. Så Djurgården sin klunghörnevariant. Nu ska bollen skruvas hårt in på första stolpen. Där står fyra djurgårdare. Där står också Christian Järdler. Det är han som får undan bollen. Martin Andersson. Enrico med första bollkontakten. Lyftet in mot Mattias Jonsson. Thank you.
otroligt intresse för Ryssland-svenskan. Inte bland de 20-25 bästa ligorna i Europa, men det var 18 000 på Malmö stadion, det var 26 000 på Råsunda och det är nästan 14 000 på plats här. Vi ser Djurgården-Malmö, alltså 1-1. I 64:e minut. Bollen in mot Jones Kusiasar. Malmö får fortsätta att slå ifrån sig. Får inte till något eget spel. Enrico, Martin Andersson. Ut till Lance Davis och skjuter. Gabriel i vägen. Men Lance Davis vinner tillbaks bollen från Christian Järn. Jonsson. Gabriel täcker upp. Och får frispark. Det gillar inte Sigge Jonsson. Han är van vid hårdare tag från den isländska ligan. Tyckte inte det där var någonting. Jädler. Och Jonsson fortsätter att jobba. Sin vana trogen. Drar ner applåder. Det där sättet att spela fotboll som inte är så himla snyggt alla gånger måste ju vara en tillgång moraliskt för laget, alltså att det pumpar in någon sorts energi i laget, är det så? Ja, men så är det helt klart, och det spelar ju samma lag som en sån spelare som har en sån energi, så måste du svara med hjälpa till med samma medel själv, annars känns det inte bra helt enkelt. Mycket viktigt för Djurgården med Mattias Jonssons arbete. Här kommer John Tower upp mot Dahlberg som inte känt mycket på bollen i andra halvlek, här i kamp med Dixon. Undan Gabriel. Ja, det är verkligen undan. Det är en rensning. Safari vänder spelet till högerbacken Vinsang som skickar en lång mot Niklas Skog och Lance Davids touchar den bollen så att den går till hörna. Det är Malmös första hörna i andra halvlek, den tredje totalt. Men här nickas mot mål av Daniel Andersson. Padembo Touré. Daniel Andersson. Jonathan Johansson. Johansson. Lance David. Där Jons Kose med den långa bollen kommer Enrico rättvänd. Enrico då skaffar sig läge för skott, spelar Jons Kose och sen skjuter där utanför. Ja, han gillar att göra mål på Malmö. På de senaste 5 åren har han gjort 4 baljor på Malmö. Gjorde ju bland annat i fjol då segermålet, 1-0 målet på stad. Men ingen balja den här gången för Jons Kose och Sade. Dr. Jones kallar.
chans här för Malmö då att återta kommandot via en fast situation. Det är Niklas Skog som med högerfoten skruvar bollen inåt mot den bortre stolpen, upp i luften går Padembo med solen i ögonen, men han plockar ner den där bollen. Padembo kallad världens största människa av en Kalmar-spelare som slår straffspark på Stockholms stadion idag. Inte lätt att passera honom. Johannesson. Slarvigt av Raja Laxo, här är Dixon. Malmö har förberett ett forwardsbyte. Det är blott 18-årige Agon Mehmeti. Allsvensk debutant mot Göteborg som är på väg in. Vimlar av tonåriga talanger i Malmös organisation. Många drömmer säkert om att bli en ny Zlatan. Ja, så här har det sett ut. Jarmo Molins är en av de tonåringarna, 19 år. Jonathan Johansson får kliva av. Agon Mehmeti ersätter. Agon är en målsprut av rang, där har ni honom. Han spelade junior- och U21-matcher i fjol och gjorde på 45 matcher enligt uppgift 43 mål. Så där får Djurgården se upp. Född 1989. Agon Mehmeti. Planen Patrik Ekvall tipsar också om att Djurgården funderar på ett forwardsbyte. Thiago Quirino sägs vara aktuell för inhopp. Niklas Skog, Agon Mehmeti har Molins med sig där inne, men vem är där om inte Mattias Jonsson? Bra Malmö-spel nu under en period. Börjar Djurgården mattas, tro. Berang Safari fintar inlägg, får på sig Mattias Jonsson, får på sig Jones Kosiasari och så skott från Toivonen! En bit över. Padembo, 2-3. Det är dags att tävla. Rösta på matchens bästa spelare. Jesper Blomqvist har plockat ut tre kandidater. Här kommer de. Martin Andersson är vårt första alternativ. Telefonnumret till höger i bild alltså. Sebastian Rajalaxo är också han, Djurgården. Och för Malmö Ola Toivonen, mittfältare. Precis som de två övriga. Det är fina priser att vinna. Ni är med och tävlar om en bil faktiskt. Om ni ringer och röstar. Och i den här omgången så kan man också vinna ett tv-spel. Så är det med den saken. Men det är ju alltid kul att vara med.
och tycka till. Raja Laxo målskytt för Djurgården. Och Toivonen jobbat stenhårt. Offside på Dahlberg för Malmö. Martin Andersson, balansspelare, med framgång tillsammans med André Komats, nu med Enrico. Agon Mehmeti, inhopparen i Malmö. Brysk mot Lance Davids. Får en tillsägelse av domare. Jonas Eriksson går sen fram och ber om ursäkt. Ja, det kan han väl kosta på sig. Vi tittar på situationen igen. Kommer in väldigt sent där. På en Lance Davids som inte alls är beredd att få den där tacklingen. Nej, jag är i princip uppe i luften också. Har tappat kontakten med marken när den tacklingen kommer. Djurgården har tappat lite av sitt spel. Och nu kommer också ett byte då för att kanske få en injektion. Micke Dahlberg, bättre i första halvleken i andra. Har jobbat, stångats med fyrbackslinjen. Nu får han gå och sätta sig in istället då med en lite annan spelartyp. Thiago Quirino da Silva. Omskrivet nyförvärv för ett par år sedan. Började fjolårssäsongen under Sigge Jonsson med spel i Djurgårdens U21-lag, med ungdomslaget alltså. Då spelar det ingen roll hur många miljoner man har kostat. Där fick han börja, men han slutade ju säsongen mycket, mycket bra. Med 8 mål faktiskt på 13 matcher blev det. Det är en bra målfacit det, så vi får se vad Thiago kan åstadkomma här mot Malmö. Och just nu är det Malmö som spelar bäst. Och det är Toivonen som är nära att sticka in bollen där till Christian Järdle. Nu rullar visserligen den bollen ut över sidlinjen, men just det där spelet har jag saknat idag lite grann hos Malmö. Djupledsspel som man var så duktiga på mot Göteborg senast. Löpningar in bakom backlinjen. Titta lite grann på kämpen Mattias Jonsson. Och där är ju en väldigt viktig brytning. Och här kommer Raja Laxo igen. Som en naturkraft farande på vänsterkanten. Han har fått upp gången här i andra halvlek. Det ser inte så att Malmö hade gjort sin läxa också. I första halvlek var de 2 eller 3 stycken på honom så fort han fick den här möjligheten att löpa i djupled med bollen. Men nu börjar Malmö mattas lite också på den kanten. Är det en ny Tobias Hussein i vardande möjligen? Lite större, lite kraftigare, men lite grann också samma spelartyp ute till vänster där. Bollen nickas bort av Dixon. Dock är det ju en högerfot i alla fall. Så. Oh. Men på vänsterkanten. Och snabbheten har han ju. En naturlig snabbhet. Trots att han faktiskt är rätt lång, kraftig, tung i kroppen. Adembo. Långt ut. Så har vi allsvensk debut på gång också i Malmö. Det är Robin Nilsson med Tommelilla som moderklubb som kommer in i spel i allsvenskan, och han ersätter målskytten i Malmö, Niklas Skog.
undrar jag hur de tänker lite grann. Vi får titta sen, Jesper, för Robin Nilsson är en defensiv spelare. Det är en central mittfältare. Och Mattias Jonsson har sprungit färdigt. Ersätts av Stefan Batan. Uppmärksammat nyförvärv för 3 år sedan. Som fortfarande väntar på sitt genombrott i Djurgården. I minns affären när han skrev på för AIK men ändå inte. Och till slut hamnade i Djurgården. Mycket bra i assyriska. Har inte riktigt hittat rätt sedan dess. Se vad de här bytena innebär då för matchbilden. Ja, det verkar här som Ola Toivonen tagit ett kliv upp på en av forwardspositionerna. Ganska naturligt. Han gillar ju att spela forward, Toivonen. Medan då Robin Nilsson tagit plats centralt på mittfältet. Vi ska prata lite grann med Djurgårdens tränare Paul Lindholm. Men det här var ju en snål bakåtpassning från Johannesson. Padembo får rädda. Stefan Batan kommer från offside. Paul Lindholm, ja, som sagt, vi pratade vid det första halvlek. Nu är det 10 minuter kvar. Vad har du för känsla? Vi kontrollerar matchen, tycker jag. Nu sista 10 minuterna kanske Malmö har tagit över lite. Och vi måste ta tillbaka initiativet som vi hade i början på halvleken här. Vi gick ner oss lite efter, gick ner i tempo lite efter vårt mål. Ja, vad är det som gör att Malmö har fått tag i matchen igen? Nej, det är väl att vi inte sätter samma fart på bollen längre och vi tappar lite pressen på dem också. De har fått lite mer tid på bollen, känns det som. Mm. Byterna, vill du kommentera dem? Ja, vi... Micke Dahlberg är lite trött och samma sak med Jonsson också och då passar vi på att flytta upp Jones ett steg och Enrico får en offensiv roll på mittfältet. Vi hoppas att vi ska bli lite starkare offensivt med det här. Okej, tack. Det var informativt, klargörande. Tack så mycket, Paul. Tack. Och med 9 minuter kvar då så har vi lite mer jämvikt, Jesper, mellan lagen. Det känns så att Malmö är lite grann på gång här. Ja, på slutet har de absolut... kommit in i matchen mycket bättre och fått lite mer fart i löpen i anfallet också. Just nu ett helt nytt forwardspar jämfört med hur Malmö startade matchen. Alltså Agon Mehmeti och Ola Toivonen framåt. Av Berang Safari, Djurgården kontringsmöjlighet här. Martin Andersson tar alldeles för lång tid på sig. Daniel Andersson. Rensar igen. Alltid på rätt plats. Vid rätt tillfälle Daniel Andersson. Magnus lagkapten. Robin Nilsson kan sno den där bollen. Det gör han också. Sätter den för Agon Mehmeti. Daniel Andersson. Toivonen. Frispark. Bra läge för en höger fot. Inhopparen Enrico som förorsakade frisparken. 27 meter. Underbar stämning på stadion. Malmöfansen sjunger, Djurgårdsfansen sjunger. Vi har 1-1.
Det blåser lite småkallt nu. Och matchen står verkligen och tippar. Står verkligen och väger här. Ska vi få en segrare? Ska segermålet komma här? Ola Toivonen på frispark. Skjuter bra, pressat men över. Bra fart på bollen men missade ju mål, Toivonen. Lite för mycket bakvikt. Vi pratar med Malmös tränare Hans Gren. Som sagt, det är 6 minuter kvar nu. Har du känslan av att ni kan vinna det här? Ja, det är klart att vi kan göra lika stor chans som Djurgården har just nu, tycker jag. För att vi har jämnat ut det lite grann här den sista kvarten, 20 minuterna. Så att vi har gjort de bytena vi ska göra. Och får se om det är någon utdelning. Det är lite omorganisation också. Berätta om omorganisationen och syftet med byterna. Ja, Skog och Jonathan fick väl inte riktigt ut vad de skulle. Skog var ju trött här nu, men Robin Nilsson in på mitten här med lite mera 4-2-3-1 uppställning, så tänker vi väl säkra upp lite grann centralt och sen satsa på att få Ola få bollen och sen så får vi se vad som händer. Ja, det så kan det ju vara. Mm. Bara Ola får bollen så får vi se vad som händer. Ja. Ni har valt samma modell då som Djurgården med två defensiva mittfältare. Ja, som sagt, för att säkra upp lite grann här. Vi tyckte väl att det så får Ola lite mer fria tyglar här. Och Robin Nilsson är känt duktig. Mm. Och sen har vi Agon längst fram som ligger och hugger. Så att, vi får se om vi gör utdelning. Du måste vara mer nöjd med andra än med första halvlek, va? Ja, det behöver man inte vara fotbollsexpert för att tycka. Nej, trots att ni faktiskt släppt in ett mål. Ja, precis. Nej, men som sagt var, vi är väl så här långt tillfreds med spelet. Sen får vi se hur det är när vi gör en utdelning här. Okej, tack så mycket Hans. Här kommer nu Malmö stormande genom Berang Safari. Ulrik Vinsang, här är Toivonen! Johansson täcker bakom. Det var tur för Djurgården det. Och Malmö får sin fjärde hörna. Ja, det känns verkligen i luften här att Malmö är på gång. Från att ha varit utrullat länge och väl. En liten touch där från Toivonen. Och Malmö har sin fjärde hörna. Kommer här från Molins. Det är en bra boll och där kommer Gabriel! Och här Berang Safari! Via djurgårdare och så småningom då Enrico ut till inkast. Djurgården är lite grann under tryck här. Thiago Quirino, bra gjort. Hittar landsmannen Enrico. Enrico då springer rakt in i Dixon som får gult kort. Jimmy Dixon varnad. Han var sparsam med korten. Jonas Eriksson. Daniel Andersson varnad i första halvlek. Här kommer Malmös andra gula kort. Dixon kliver in här på Enrico. Och då har Djurgården ett liknande frisparksläge som det Malmö hade alldeles nyss när Toivonen sköt över. Hur är Raja Laxo som frisparksskytt, Jesper? Ja, han har ju ett bra tillslag och nu ser det absolut ut som han laddar för skott här. Sebastian Raja Laxo gjorde 1-1 målet. Här kommer skottet rätt in i mur. Davis lyfter. Daniel Andersson nickar. Och då växer hoppet på Stockholms stadion. Djurgården i anfallsläge nu. 2,5 minut kvar. Daniel Andersson. Sandqvist, dödsföraktande, dyker han över Stefan Batan och tar hand om den här bollen. Verkligen, vi hade lite frågetecken innan men han har skött sig bra där, Jonas Sandqvist idag. Absolut.
insats av Malmös målvakt. Här är Martin Andersson. Djupledsboll för Jons Kosiasar. Glöm inte vår tittartävling. Man röstar på matchens kanon, matchens lirare. Tre kandidater, Martin Andersson, Djurgården, Sebastian Rajalax och Djurgården, Ola Toivonen, Malmö FF. Tre olika nummer att välja på. Ni har möjlighet att vinna en bil så småningom i mer än den här tävlingen. Slutminut. Dembo högt, högt upp mot vår himla med den där bollen. Toivonen, Mehmeti, Koivasto, Rajalaxo, offside på Thiago. Men Malmö har bollen och får fortsätta spela. Nej, de har blåst. Det är svårt att höra det här. Vi sitter mitt i Djurgårdsklacken, mitt i sången. Det var både vinkat och blåst. Och då visar det att fjärdedomaren Roland Fågel upp en treskylt under inbörjan med minst tre minuters tilläggstid. Tre stopptidsminuter. Ja, ska Jons Kosiasar göra något mål på Malmö så får han skynda sig nu. Som sagt, vad han brukar göra det. Här har han bollen, Dr. Jones. Brottas ner av Christian Järdler som sen sportsligt hjälper djurgårdaren upp på benen igen. Tower, inlägget kommer här mot Jones, men först är Gabriel. Stefan Batan. Batan då, inlägget mot främre stolpen. Gabriel Lunda. Toivonen. Stefan Batan. Utmanar Berang Safari som är lika snabb om inte snabbare. Tar bollen för Djurgården, släpper den sen till Toivonen. Davids. Tower. Johannesson. Gabriel. Vinner lätt duellen med Jons Kosiasar som är 1,78 blott. Agon Melpmeti i kamp med Johannesson. Johannesson påpekar för linjemannen, assisterande domaren Klasenius, att bollen är över sidlinjen och trodde att han skulle få inkast. Men inkastet går istället till Malmö FF som därmed får möjlighet att skicka bollen in mot offensiv straffområde. Bollen hos Ferran Safari och då får Djurgården tillbaks det där inkastet. Ja, så kan det gå. Malmö var inte tillräckligt snabba med att spela in bollen i boxen. Halvminuten kvar. Tower. Här har Malmö inkast nu. Långt ner vid ena hörnflaggan. 10 sekunder kvar. Hinner Malmö göra någonting på det här? Robin Nilsson in med bollen nu i straffområdet. Det är bara sekunder kvar. Här kommer bollen. Här är Agbon Mehmeti med sista nicken mot mål. Men något mål blev det inte. Matchen slutar 1-1. Slut på matchen, ja, men långt ifrån klara. Härifrån efterspelet på stadion alldeles strax.
Och rutinerade rävar gästar studion på stadion efter det att Djurgården och Malmö har delat på poängen. 1-1 blev det, och då kan man ju, Mattias och Niklas, förhålla sig rätt olika till ett oavgjort resultat. Din känsla? Nej, jag är väl trots allt ändå ganska nöjd, även om vi är på ett sätt aldrig nöjda med oavgjort här hemma. Då. Men vi har en väldigt dålig första period naturligtvis i första halvlek. Niklas Ulmål 3 minuter och sen har vi en väldigt bra sista 35 minuter tycker jag i första halvlek, och en bra period 5 minuter efter vi har fått målet kanske. Sen dör vi lite tycker jag, och Malmö flyttar fram och får ta över matchen lite. Så jag tror i det hela taget så ganska rättvist. Ni hämtade upp ett underläge i premiären, Niklas. Nu tappar ni 2-1-1 matcher. Olika känslor? Ja, alltså vi 1-1 mot Djurgården får vi ändå vara nöjda med på stadion. Så att vi... Jag tycker att Mattias är ganska snäll i sin analys här. Okay. Jag tycker de är mycket bättre än vi är. Speciellt för Stalling, så ska vi vara glada att vi har 1-0. Ja, ni får utveckla ett resonemang alldeles strax. Vi kan titta på målen i matchen. Så här såg de ut och så här lät det. Niklas Skog. Andersson igen. Jonathan Johansson. Skarvat i Skog och det är 1-0! Det är 1-0 för Malmö! Niklas Skog gör sitt första mål för säsongen. John Tower dribblar framgångsrikt. Bollen till Sebastian Rajalaxo i mål! Han gör mål! 1-1. Vad säger fotbollskanalen.se om det, Olof? Ja, det var ju rätt håsat möte, lite toppmöte, men det kändes som att det var ingen riktig guldglans på de här lagen. Däremot Sebastian Rajalaxo, han filer verkligen eftermiddagen. Ska vi strax snacka mer med ni två rutinerade här, som jag sa. Du sa Rajalaxo, då har vi i alla fall en kant som fungerar, eller? Vad säger du om dig själv då? Funkar inte du längre? Idag kändes det ändå bättre än sist, och Norrköping var bedrövligt från min sida, och så är det skönt att ha unga killar som går in och gör sitt när gamlingarna chokar lite. Men känner du att du inte riktigt har samma driv och kapacitet? Nej, jo absolut, det känner jag. Det kommer säkert komma, det tror jag. Men pratade med Niklas här efter matchen också, man är inte så där riktigt lika pigg på att träna dagen efter länge och tar en 4-5 dagar igen och komma upp då, men det är skillnaden tycker jag, men annars driv för det här, det kommer jag alltid ha och viljan att vinna. Men visst är den mindre än Niklas i år? Nej, eller inte. Känns som du är ännu mer vältränad. Röven är inte lika stor som förr, som vi pratade om för ett år sedan. Ja, vi hade ju 2 med skador som var väl inte lätt att träna lika mycket på så sätt. Så att, vi hade en liten skada förra året också. Så att, i år har jag fått vara med hela vägen. Ja, tränaren Roland Nilsson säger att du är i bra form i alla fall. Ja, nej, jag känns bra. Både... Bättre än Rolle, eller? Just det, det beror på vad man jämför med, eller? Hörrni, vi tittar på tillsammans på mycket mer vad som hände. För det var ju 2 mål och en hel del chanser. Först målet här, Niklas. Det kom tidigt. Berätta hur du uppfattade situationen. Nej, jag har chanser. Det kom i långbollar. Jonathan går upp. Jag har chanser att komma bakom. Så det var väl ett... Pissemål kan man kalla det. Det var ganska snyggt med höger utsida där. Effektivt och lite läckert. Bra lägen hade ni i Djurgården. Komats gånger 2 faktiskt. Vad säger du då? Nej, det stämmer ju. Det är klart. Det andra gör de bra. Första ska de naturligtvis träffa mål då, men annars otroligt bra driv av Länser väl på. Och här är det Safari som prövar via Touré faktiskt och stolpen. Bra Malmö-möjlighet. Och så väldigt mycket i Djurgården och till slut 1-1 målet. Hur uppfattar du det, Mattias? Jag vet inte om du touchar på Dixon eller? Det ser ut så faktiskt. För Sandqvist reagerar lite sent. Känns det som? Vad tänkte du där då, Niklas? Nej, det är, för min situation ser det ganska billigt ut. Men nu ser jag att den touchar också, sen ställer väl Jonas lite grann. Så du kommer inte gå ner och skälla ut honom ännu då? Ja, lite kanske. Vet jag inte. Olof, vad kommer du skriva på fotbollskanalen.se? Det är väl framförallt fokus på Rajalaxo som har klivit fram. Det är alltid kul med, skjuter fler här, skott, kul med unga, nya talanger. Det känns även kul med Malmö som släpper fram Roland Nilsson, släpper fram lite nya Robin Nilsson, Mehmeti, att det händer lite. Känner ni att ni får lite eld i baken där då? Har vi säkert haft hela vår karriär, det tror jag. Det gäller för oss också gamlingar att prestera. Jag har ingen längre
toleranslina från Sigge och Pollen vad någon annan har, så där presterar inte jag och kommer inte jag att spela. Ja, men det är klart du har viss... Ja, visst tar jag med mig bagage, min rutin kanske, att jag var med länge, absolut då, men samtidigt så... jag måste nu höja nu ett par snäpp. Men det handlar om prestation. Så du måste hela tiden prestera oavsett vilken ålder du är egentligen. Så att, oavsett om du är gammal eller ung så måste du ändå prestera. Mm. En situation som vi kanske inte riktigt har benat ut. En skulle kunna ha varit avgörande situation. En möjlig straff. Kossi Asare och Gabriel, vad tycker ni? Såklart. Seriöst nu då? Jag reagerar inte under matchen och jag tror inte jag reagerar här heller direkt. Jag ser inte heller situationen i matchen. Nej, det skulle varit en väldigt billig straff. Ja, vi försöker ju allt här i medierna, ja. Eller hur? Ja. Hörrni, vi har varit inne på en viss Sebastian Rajalax och nu är det dags att snacka med matchens kanon. Patrik. Andra allsvenska matchen, andra allsvenska målet för Sebastian Rajalax. Har det här varit något lite enklare än du hade förväntat dig? Nej, jag vet faktiskt inte. Den... Det har bara blivit så. Jag har fått läget där och jag vet... Jag gillar att skjuta. De där lägena så brukar jag kunna sätta dit. Så jag hade ju ett tillägg där som jag är besviken på att jag inte satt där nästan strax efteråt. Så ja, men jag får vara nöjd med ändå. Okej, du är besviken för att du inte gör två mål i namnet. Ja, när man får det läget alltså, i står 1-1 så måste man sätta den på mål i alla fall, tycker jag. TV4 tittare är dock väldigt nöjda. Du har blivit utsett till matchens kanon och fått sånt här spel. Varsågod. Ja, hem och lira. Ja, det ska jag göra. För att testa det. Jag har aldrig kört den en gång, så. Vad säger du annars då om inledning på Allsvenskan och om du blickar lite framåt? Nej, vi har börjat riktigt bra laget. Alltså, det är obesegrade ändå. Alltså, ändå två tuffa matcher. Norrköping, nykomlingar och Malmö nu. Då. Så när vi handlar underläge nu direkt här så tycker jag det är starkt att vi kommer igen. Då. Sen så är det bara att blicka framåt nu. Då har vi Gävle nästa match. Då, så är det bara att försöka ta poäng där också så är vi med här. Okej, tack så mycket. Ola i studion, varsågod. Och jag pratar gärna vidare med, eller i alla fall om, Rajalax. Vad är det för typ? Härlig. Ja, han har kommit in fantastiskt bra. Alla nyförvärv har gjort otroligt bra för oss. Sen kan man säga att Sebastian får utdelning och det visar väl lite av hans styrka. Är han otroligt stark med bollen och har bra driv med boll och ett vasskott också. Det har han också visat även om han var en liten strumprullare som gick in idag. Så. Han får rätt mycket uppmärksamhet idag i en del av den rosa tidningen. Så är han på ett helt uppslag och i konkurrenten, det är Sportbladet och Expressen alltså, så är han också i rubrikerna. Hur klarar han sånt här, tror du? Jag tror han klarar det jättebra. Han har spelare runt om sig som som kan guida dem. Absolut. Du har väl aldrig fått såna där rubriker? Nej, verkligen inte. Någon enstaka gång. Så det... Måste ha det bra sen. Sebastian Rajalax var alltså, ja, förbundskaptenen var på plats här, Lars Lagerbäck. Hur långt har han dit? Jag tror Sebastian har, han är nog inte kanske aktuell för det här mästerskapet som kommer, det tror jag inte då. Men fortsätter han så här så har han alla möjligheter att ta sig in där. Vi har varit inne på unga spelare, Niklas, ni har ju också några stycken. Finns det, kan man säga att de kommer in med någon slags generell attityd eller är det en personlighet precis som alla andra? Eller kommer de med en ny generations ögon och attityd? Det gör de lite grann. De, ju, som säger, de tror mer på sig själva än man själv gjorde när man var yngre. Med lite kaxig attityd. Men på ett bra sätt. Det är inte så att de tycker att de är ändå villiga att lära och så här. Så att, det är en bra attityd de har, tycker jag. Mm. Och båda lagen ger ju verkligen, båda lagens tränare ger de här chansen, Olof. Ja, och det känns ju skönt att det för de är efterlyst lite i svensk fotboll och att de just tar för sig. Och det är väl kanske en utmaning för ledare idag att hantera den här nya ego-generationen som Jörgen Lennartsson utköpt kaptenen på. Man måste kanske tycka om den också. Ja, precis. Och bejaka vissa sidor och sen är det kanske viktigt för den här typen av spelare att sätta ner gränser i omklädningsrum och liknande. Det var många som tog för sig i den här matchen som ju var väldigt intensiv, energifull, energisk. Var den till och med ful? Vad säger ni? Det är många situationer att titta på här kanske. Jag tyckte den var en oerhört skön stämning på plan i alla fall. Jag upplevde både med spelarna och domarna, men sen blir det naturligtvis situationer som den här, är klart. När man ser det så här så ser vi kanske våldsamt eller ut. Eller så här, Dahlberg mot Dixon. Det var kanske den värsta. Ja, överlag var den ganska snäll match, tycker jag. Ja, det tycker jag också. Det var inte mycket gula kort, inga fula efterslängar och sånt där, utan det var ganska schysst. Tuff men ärlig alltså. Ja. Ja.
mysiga ni är. Ja. Och som sagt, fotbollskanalen.se, någon mer från din sida? Nej, där kommer komma en krönika ganska smart när vi stänger igenom här. Okej, okay. Det finns anledning att surfa in då? Ja, och det senaste nyheterna, bland annat Max Rosenberg, målskytt i Tyskland och så. Okej, okay. Fotbollskanalen.se, det är bara hem och logga in va? Inga problem. Nej, okej. Okay. Tack för idag. Stort tack själva. Bra. Eftersnacket fortsätter alldeles strax i presskonferensform. Jag har lite kvar. Har du några mer kommentarer, Olof? Ja, det är ju många som tyckte att Malmö borde som tyckte att domaren kanske inte riktigt att han var lite hemmadomare, att det är konstigt att han kom från Stockholm. Jag vet inte vad ni anser om det. Jonas Eriksson. Pass. Nej, alltså det, som sagt, det var ingen speciellt ful match, så att, det var väl inte så mycket att orda om egentligen. Ja, men de var ganska många såna här situationer, tätt och tufft och ja. Men det tycker jag också. Att du går för dem varje gång. Ja. Nej, det var just det folk vände sig mot. Nej, men sen hade vi den här solklara straffen också som vi inte får. Så. Ja, den solklara som ingen hade sett den situationen. Ja, nu tackar vi då. För nu är de redo, tränarna i presskonferensen. Lite kort från eftersnacket där, Patrik. Ja, vi befinner oss i Torbjörn Grutsalen här inne på stadion. Och presskonferensen ska alldeles nu ta sin början. Det inleds med att Roland Nilsson ger sin syn på matchen. Varsågod. Att man möter ett Djurgården som är väldigt bra, framförallt på hemmaplan, så är de väldigt svåra att spela med, mot. Fick tyvärr inte det här lyftet som målet skulle gett oss, utan det blev att vi kom in i ett ganska långbollande, att försöka spela upp våra forwards med långa bollar hela tiden som Djurgården avväpnade väldigt lätt och kunde starta nya anfall i stort sett varje gång vi försökte det. Försökte hitta ett eget passningsspel, men när inte det fungerade heller så blev vi lite konfunderade. Vi blev stillastående. Vi vågade inte visa oss för passningar, utan vi sprang lite grann och gömde oss. Och det gjorde liksom att den spelaren som fick bollen hela tiden kom i lite tidsnöd. Fick ni en liten inblick i eftersnacket exklusivt. Vi vill gärna att ni ska vara med hela vägen i Allsvenskan med TV4. 50 matcher totalt. Det här var den andra. 48 stycken kvar alltså. Imorgon nästa Helsingborg mot Halmstad. Eftersnacket fortsätter väl på fotbollskanalen.se antar jag? Ja, det gör det. De leder in på straffen. Vi diskuterar en del som tycker att den är solklar. Och det har varit en diskussion upp. Så att det lever vidare. Okej. Okay. Och imorgon Helsingborg mot Halmstad, TV4 Sport klockan 17, då ses vi. Hej.